Ja, hej igen. Nu fick jag nog bukt med. Välkommen alltså. Nu tar vi alltså Svej här, Bobby Rydell, på svenska. Och ska vi alltså prata i 10 minuter, minst då, om det är så. En kvart, och jag vill det, men inte mer, men 10 minuter. Alltså, kommentera texten och sådär. Alltså, Bobby Rydell, alltså Svej, på svenska här. Jag tror nog att det har blivit så här då. Att få dansa så är en dans här med dig, gör mig sveva fram som på detta månen i en dans som jag får sveva fram i en tidlös gång på gång i vår sång. Ja, det är det som gör livet så grönt och det känns alltid så skönt. Jag är lycklig att dansa så här. Ingenting kan få mig ur det här. Jag har länge tänkt dansa med dig. Och nu har jag fått chansen med dig. Det är inte svårt att dansa med dig. I vår dans som vi har. Vi spelar så fint tillsammans här. Och det är så underbart att få dansa så här i en dans här med dig, gör mig sveva fram som på detta månen i en dans som jag får sveva fram i en tidlös gång på gång i vår sång. Ja, det är det som gör livet så dönt och det känns alltid så skönt. Jag är lycklig att dansa så här. Ingenting kan få mig ur det här. Jag har länge tänkt dansa med dig. Och nu har jag fått chansen här med dig. Det är inte svårt att dansa med dig. I vår dans som vi har. Vi spelar så fint tillsammans här. Och det är så underbart. Vi spelar så fint tillsammans här. Och det är så underbart. Vi spelar så fint tillsammans här. Och det är så underbart. Ja, alltså. Sway. Ja. Att få dansa med dig, eller jag vill dansa med dig, tror jag. Helt på svenska, va? Jag vill dansa med dig på svenska. Sway, Bobby Rydell. Här är det alltså på svenska. Svensk text. Sway. Att få dansa. Här tror på här. Fortsatt sagt, va? En tjej, ja. Dansa med en tjej. Jag menar, dansa med någon som tycker om att dansa. Det är ju då. Det är skönt att dansa. Sväva fram som på lätta moln. Ja, det är underbart, alltså, kan man säga det. Det är verkligen underbart. Det kan man säga. Jag menar, särskilt om man tycker om varandra. Jag menar, också om man inte gör det. För man kan ju träffa någon som man. Alltså, man kan ju dansa på något dansställe. Någonting sådär. Och så träffar man en där tjej. Inte så, men man får dansa med tjejer om man säger så. Bara det kan ju vara skönt, jag menar, eller, ja, underbart, alltså, skönt, man svävar fram där liksom i dansen till musik. Kanske till den här sången. Alltså låten av Sway här. Nu vet jag inte om de här personerna var gifta, menar, eller inte, alltså det spelar om, men spelar ingen roll, därför att det är känslan att man dansar med någon. Det är ju skönt, man dansar, svävar fram, man sway. Det är swayet, menar, det svänger och det svänger, kan man säga. Ja, jo, det svänger är bra, tror jag. Menar, dansa på något
Danshak, jag menar, inte hak, jag vet inte. Danshak, här hakar jag upp. Nej, men dansa alltså på någon slags... Det är inte på någon order man dansar, utan man dansar ju för att man... man får, han här fick ju dansa med henne. Det kanske är så att han träffade henne på dansa. Det kan också träffa henne. Men fick dansa. Alltså, så här, får jag lov? Och så fick han dansa med henne där. Men, som jag får, var texten också. Som jag får. Han fick dansa med henne där. Ingenting kan få mig ur det här. Nej, det är riktigt. Alltså, man vill inte avbryta danserna, men mot den här natten. Men, jag tror inte att det är... Det är olika, va? Alltså, när man om man träffas någonstans så vill man ju verkligen dansa. Ja, om man nu ska dansa med det där. Man kanske... Ja, om man nu ska dansa. Om man får dansa med någon som man då inte känner också. Jag menar, man kanske lär känna någon gång. Jag menar, så här, ja. Att man lär känna den. Nej, men vi tar alltså. Att få dansa med någon som man då känner för, så att säga. Om båda vill dansa. Så här, får jag lov? Jag tar gärna, så dansar man då. Ett tag där. Menar, och sen då så... Och sen, jag menar, under dansen så känns det så skönt att man dansar. Men det känns skönt att dansa här alltså. Och det är då alltså att man här då, att man ingenting, alltså, då är det alltså det här som gör att man dansar. Alltså, då är alltså det dansen som gör det hela så skönt. Alltså, man får sväva fram. Man får sväva fram så här. Ja. Man får. Och så gör man så här när man svävar. Sen kanske så småningom, kanske det blir det här. Så. Ja. Om ni frågar mig då. Jaha! Jo, det var... Jo då, nej, men det här att man svävar fram i dansen. Åh, åh, dans. Då har vi pratat i 8 minuter, alltså varför? Det är 8 minuter ju. Till sist alltså, ja, det är så där. Men dans alltså, jag menar, ja, vi har ju gjort det, vi har ju kommit till texten, men så, dans, texten, att dansa med den, det är skönt. Man får koppla av någon gång, menar, i på sitt hårda jobb, ja, nej, men vet du, men i alla fall, man får koppla av. Tänk att man håller en tjej, eller en kvinna, jag säga, men jag menar, ja, men du tror att så. Och så gör man så. Och dansar man så här. Man känner riktigt hur man går på golvet där. Men, ja, man kan se faktiskt. Sveva fram där. Men att man så här. Ja. Och skit ut och så här. Är det inte så här som är du? Nej. För, skjutus, nej. Ja, men, så. Jag menar, så kan man se. Mm, ja. Jaha, var det någon mer? Var det någon mer här? Ja, ja. Ingen chatt alltså, inte på det förra video heller nu. Ingen chatt. Nåja. Det finns en morgondag också, jo. Nej, men det var bokstaven S idag. Vi får se vad som händer imorgon med bokstäver här. Så får vi se vilka bokstäver som kan tänkas. Som kan tänkas komma. Eller inte komma, ja. Nej, men som kan tänkas komma. Så vi hörs och syns då imorgon. Det är i alla fall tänkt så.
Så hur ska jag stå? Jag tog alltså surfen USA först. Här, för det var på U. Nej, vad säger jag? I alfabetisk ordning menar jag, så tog jag U först och sen W, så det är S, va, men W. U och så W. Och då gick jag inte efter äldst och yngst. Ja, det här kunde jag göra, men nu bokstaveringen, alfabetet, det som är äldst här, det är ju Sway. Sen kommer då Surfer USA, ja. Sway och Surfer USA, ja, rimmar jag. Jaha, det rimmar faktiskt här, det gör det. Nästan, jaha, ja. Ska vi Sway på Surfer USA, ja, ja. Sway på Surfer USA, hej, ja, hej, hej, ja. Nej, men så här. Tack så mycket. Jag hörs också just alltså, imorgon. Det har jag för tänkt så. Så hörs vi också just då. Tack för att ni har sett här, i 11 minuter. Så tack så mycket då. Vi hörs också just då imorgon då. Som jag sa, det är tänkt så i alla fall. Så hörs jag vad det är för bokstäver. Vad är det för bokstäver? Ja. Tack så mycket, alltså. Vi hörs och syns imorgon. Jag tänkte för. Ja. Hej på er.